Adel Rakip, du gjorde ett sent mål vilket gav oss 3 poäng här då. Berätta om de omedelbara känslorna här efter målet. Känslorna är otroliga. Alltså 3 viktiga poäng och jag får göra målet. Det viktigaste är att vi får vara 3 poäng. Sen att jag gör det, det är bara extra skönt. Känns som en otrolig vilja där från dig i straffområdet. Du ville bara förbi spelarna. Berätta om vad du tänkte där. Den första vändningen hade jag redan bestämt. Sen vände jag ihop honom. Sen hade det kommit 2-3 spelare till. Sen hade jag lite tur med mig, men skönt att bollen följde med mig där vid fötterna. Så placerade jag den längst bort, bort hörnet. Det var en match som såg ut att sluta 0-0, men hela laget kämpade på ända in i det sista med stöd från publiken. Kände ni att det skulle gå vägen liksom? Ja, vi var 10 man i slutet också, så för att få kramp. Men vi trodde på det. Vi chansade lite där i slutet, spelade mer lite offensiv. Vi behövde de här 3 poängen och till slut får vi göra målet. Det är skönt. Hur ska du fira de här segern? Hem och fira med familjen och kompisar.